Ja, vi är här för att demonstrera och manifestera vårt motstånd till att AstraZeneca ska skicka över 400 friska biglar till plågsamma djurförsök i England istället för att omplacera dem i kärleksfulla familjehem. AstraZeneca meddelade nyligen att kenneln för försöksdjur utanför Örkelljunga ska läggas ner till följd av minskad djurförsöksverksamhet i Sverige. Enligt dem kommer delar av de runt 400 hundarna som finns på kenneln idag att skickas till AstraZenecas verksamhet i Mölndal, medan andra kommer att hamna i England. De säger att inga djur ska avlivas. Djurrättsalliansen som håller i demonstrationen är glada över att kenneln läggs ner, men önskar ett annat öde åt hundarna. Hundarna kommer ju avlivas förr eller senare och de kommer göra det direkt efter att plågsamma djurförsök har avslutats. Så avlivas kommer de ju göra, det är bara att nu är vägen dit än mer plågsam och ännu längre. Och för oss har det liksom aldrig funnits något intresse av att lyfta fram det ena eller andra som ett alternativ. Utan vårt enda alternativ är att hundarna ska omplaceras till kärleksfulla hem och både avlivning och fortsatta djurförsök är förkastligt enligt oss. Och var finns de kärleksfulla hemmen då? De finns runt om i hela landet kan jag berätta. Vi har fått otroligt mycket respons och otroligt många människor som har hört av sig som vill ta hand om de här hundarna. Vi har också fått jättestor uppslutning från hundpsykologer och professionella hundtränare som vill hjälpa till att rehabilitera hundarna där behov av det finns.